appunto sopra. Det här blir listerna i ryggen. Jag har varit och knyckt. Vindskydd. Ja, efter vägen. Ja. Nu, jag tror nästan det går fort. Ja. Nej, Janne, Janne. Vi får i den någonstans och så filma mig. Ja. Nej. Jag vill inte. Kanske inte det bästa stället att toffla. Jag gillar inte motor på då. Jag gillar inte det här blir fint. Det här blir perfekt att lägga den här fången. Jag ska få den här.